Oj, ja. Det här är ju som en skräckfilm. Mamma ringde och sa att Gunnar hade tagit färdtjänst hit upp till Kiruna. Så nu ser jag rullatorer och gamla tanter med kappa och hatt i varenda gathörd. Och till råga på allt så har Folke och Maggan slängt ut mig också, så jag har som ingenstans att ta väg. Hon kommer ju ta mig död eller levandes. Hur kunde det bli så här? Hon kommer! Jag måste fly. Det får bära eller brista. Det här kan ju inte stanna.